Oj, vad trött jag är. Men jag känner att jag ändå vill gå upp för att klockan är 9. Och jag vill ändå att den här dagen ska börja snart. Så nu tar vi oss upp och kanske kollar om mamma och pappa är vakna. Sprang. Det var ju lagom med ångest. Ja, okej. I alla fall. Så de kommer väl hem snart. Och då är planen nog att vi ska gå ner till Casa de Gia och köpa en acai bowl till frukost. Så det blir asgott. Vi hörs sen. Alltså Sivan, en av mina hundar, gör den jobbigaste grejen varenda jävla dag. Hon kan inte springa ner från trapporna, men hon kan springa upp alla de här. Och varje dag springer hon längst upp, för att där är det varmt och gossigt, för där ligger solen på i lilla takgrejen. Så här står du, och sen står du, Sivan, och gnäller för att du vill att någon ska bära ner dig när du känner att jag är klar här uppe. Du är så jobbig. Nu har jag satt på mig något väldigt simpelt för att vi ska vandra ner till Casa de Gia och köpa oss en liten frukost då. Det blir jättebra och jättegott. Kom igen. Nu är jag på väg ner till Casa de Gia, som är ett ställe precis här där vi bor. Där det är restauranger och några små butiker och sådär. Jättefin utsikt där. Så jag ska gå ner nu och köpa frukost. Så följ med Casa de Gia. Daddy cool. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud. Lite acai bowl. Och mammas lilla acai bowl. Så jag kan äta mina gäster, pappa. Det är inte gäster, men kanske trädgårdsmässan. Mm. Då blir det ett frukost på takterrassen, eftersom vi hade, vad heter det, trädgårdsmästare här. Så. Upp med gardinerna. Oh, här är det uppe varmt. Hur ska jag öppna? Majit. Här är Le Talk Terrasse då. Här har vi acai bowlen. Ser ni? Mm. Perfekt. Och så har vi kaffe. Det är superrent. Nu går
går jag och lägger mig och solar uppe på taket eftersom trädgårdsmästarna är där nere och jobbar. Här ska jag ligga. Ja, jag har glömt berätta för er att idag kommer min stora syster Lisa. Så det blir faktiskt supertrevligt. Men det blir kul, för då har jag någon att leka med. Så då ska väl mamma eller pappa eller någon eller alla vi, don't know, åka och hämta henne på flygplatsen. Men jag ville bara flika in, va? Pussar och kramar. Jag har också precis mejlat lite om ett kommande samarbete. Förbereda de samarbetena nu och dricka lite och så där. Och snart kommer väl min syster, för mamma och pappa har åkt iväg för att hämta henne på flygplatsen. Så att in a minute now kommer de tillbaka. Kan det vara min syster? Nej. Är det min kära systra min? Jag skojar inte, en okänningskram. Där, jag är så hungrig och så trött. All right. Hej, sen min syster kommit hem så har jag faktiskt bara redigerat lite på videon. Myst lite med henne. Slappat. Och nu måste jag hoppa in i duschen. Nu blir det dusch! Nu är jag nyduschad. Vi ska alldeles strax iväg och käka middag på vårt favorit sushi-ställe som ligger här nere i Casa de Gia, som ni var med förut idag, där vi köpte acai-bowlen. Det ska bli så fruktansvärt gott. Jag är ju sushi-lover. Det ska bli så bra. Ja, så jag ska ju förvandlas från det här till en middagsklädsel. Så att vi gör så här, ni får se den efter en snurr. Så, jag har på mig bara lite simpelt en tröja och ett par shorts. Och så har jag en klämma, ingen special. Sådär, nu är min familj lite otålig. Så att jag måste bara kissa lite snabbt och så gittar vi. Det här är en av mina favoritplatser. Det är Crazy Bananas. Jag vill köpa lika Häagen-Dazs. Men gud, no focus, hello. But whatever, it's cooking.
Cookies and cream. Nu är vi hemma i the valley. Nu är vi hemma i hjärtat. Och vi ska slakta en liten miniglass. Ja, och har du hämtat ett gosedjur? Okej, nu ska jag borsta tänderna. Nu ska jag borsta tänderna och gå och lägga mig, och så ska jag redigera klart den här videon och sen kolla lite serier och... Hejdå!